Välkomna till Se människan-scenen och Svenska kyrkans monter. Monster i natten är rubriken på nästa seminarium. Det är Mats Strandberg som talar med Birgitta Westlin om varför vi är så rädda för det avvikande. Då säger jag också ett varmt välkommen till dig, Mats. Tack så mycket. Tack. Vi ska ha ett samtal framförallt omkring deras eller dina två nya böcker som har kommit i år. Mm. Men jag tänkte jag gör en liten presentation, och jag tror att många som är här kanske vet om dina tidigare böcker också. Mm. Jag såg att du har varit författare aktiv i 10 år faktiskt. Ja. Men jag tror att för den stora mainstream-befolkningen så var det Engelsfors-trilogin. Absolut. Verkligen. Ja, de tre. Mm. Du kan ju berätta lite själv om du vill om dem. Ja, men den första boken i den trilogin heter Cirkeln, och den, om man ska beskriva den så snabbt som möjligt, så handlar det om 6 stycken tonårstjejer i Bergslagen som får veta att de är häxor och är utvalda att stoppa apokalypsen. Det är ju liksom nötkärnan. Precis. Så. Och men, där blev du August nominerad, eller du tillsammans med din medförfattare? Precis. Ja. Ja, men det var ju en sån här helt otrolig framgång faktiskt. Det gick ju sjukt bra. Vi blev översatta till 25 språk och det blev film, och ja, det var ju ett äventyr kan man ju lugnt säga. Så, ja. Och då spelar ju det sig, som du sa, i en gymnasiemiljö. Mm. Och nu, de här böckerna utspelar sig med huvudförfattaren, höll jag på att säga, huvudrollsinnehavaren, som är 9 år. Precis, Frank. Precis. Så det är lågstadieåldern som det handlar om nu. Och däremellan har du hunnit med att skriva för vuxna. Ja, precis. Jag har ju skrivit en skräckroman också som heter Färjan, som handlar om en finlandsfärja. En väldigt blodig resa på 12 timmar. Sådär. Så, ja. En blodig resa på 12 timmar. Ja. Kan säga, det här, det vittnar ju den här titeln om också. Det är ju ganska mycket skräck här också. Ja, alltså det handlar ju om monster förstås. Men faktum är att den handlar om den här lilla killen Frank. På hans 9-årsdag får vi lära känna honom i första kapitlet. Och han råkar bli biten av en väldigt fluffig och gullig liten knähund. Så efter det så förvandlas Frank till en slags varulv. Fast istället för att bli liksom, ja, det som vi tänker på varulv, så blir han monsterversionen av den här lilla knähunden. Så att han ger sig ut på nätterna för att bli klappad och kliad bakom öronen. Och är väldigt gullig. Så det är väldigt snälla monster i den här boken, och det är snarare människorna som är hotet. För människorna blir väldigt rädda för det här lurviga nya elementet som springer runt i skogen. Så det börjar gå rykten om att det här monstret äter spädbarn, och ja, man börjar skylla allt möjligt som händer i stan på monster helt enkelt. Så dels handlar det om rädslan för det okända, men det handlar också om Frank som då är väldigt, en väldigt ensam liten kille, hittar sin flock kan man säga. Precis. För han är ju också ganska rädd. Precis, han är ju väldigt mörkrädd till att börja med. Han är väldigt mörkrädd. Ja. Och han är ju också, tänker jag, eftersom han hör till de här som inte riktigt får vara med eller passar in i mängden, som du säger, att han hittar sin flock. Mm. Men jag tänker också med Frank, om vi nu tittar på honom och hans stora rädsla för mörkret, som kanske en del handlar om rädslan för vad han möter på ljusa dagen. Mm, absolut. Vem är Frank där? Och då kopplar jag lite grann till de här Engelsfors gymnasieungdomarna. Mm. För de är också några som har svårt att hitta sin flock. Och de är väldigt olika sinsemellan. Precis. De här teman med att man är annorlunda, anses som avvikande. Hur kommer det sig att det handlar om dem? Alltså jag känner igen mig själv väldigt mycket i Frank till exempel. Jag var ju också väldigt lillgammal och förstod mig inte på barn i min egen ålder riktigt. Och läste väldigt mycket böcker och tänkte att det räcker ju på något sätt. Man behöver inte så mycket kompisar. Men så att
för mig var det väl nästan som att ge mitt 9-åriga jag en så här drömuppfyllelse genom Frank på något sätt. Att han hittar sin värld och att han utmanar sina rädslor. Och att han, som sagt, hittar vänner på oväntade ställen. Och det kan man ju säga att cirkeln handlar väldigt mycket om också. Den handlar ju om att lära sig samarbeta mot ett större mål. Att man behöver inte tycka om de man måste samarbeta med, men man måste försöka förstå varandra, och empati är viktigt för att kunna rädda världen och sådär. Och det är ju sånt jag tror på. Precis, och där tänker jag också med Frank som från början när han håller på att blir det här monstret och kommer in, så är det ju inte från allra första början det blir hans flock. Nej. Utan han är ju jätterädd för dem och han vill verkligen inte vara ett monster. Han blir ju han blir ju rädd för sig själv, är det? Precis, han försöker ju, hans mål ganska länge är ju att han ska lyckas bota sig själv och inte längre vara ett monster, helt enkelt. Nej. För just det där som du säger, att man kan behöva varandra i det. Men man är ju väldigt mån om ofta, inte bara när man är barn och tonåring, att passa in i en flock. Så jag vill kanske inte höra ihop med dem som jag också tycker är annorlunda och konstiga. Absolut, ja, men så är det ju. Min gymnasietid gick ju ganska mycket åt till att försöka, eller framförallt högstadietiden egentligen, gick ju åt till att försöka bli kompis med de här populära och få vara med. Hade man kunnat resa tillbaka i tiden hade jag ju hellre umgåtts med mina nördkompisar. För vi hade ju mycket roligare. Inte kämpat så himla mycket. Jag har kontakt med ett gymnasie här i stan. Och där har de en nördförening. Tycker jag, liksom, jag vet inte om de har fått inspiration från cirkeln, men just det där att man faktiskt hittar styrkan i sin annorlundahet. Jag tror att det är väldigt mycket hårdare krav på tonåringar idag på många sätt. Men jag tror också att internet har gjort att man kan hitta sin flock. Man kanske inte ens träffar dem fysiskt i vissa fall, men man kan ändå hitta likasinnade och inte känna sig så himla konstig. Jag tror det är lättare att odla sina intressen på ett annat sätt idag. Så Harry Potter till exempel har gjort jättemycket för det, vet jag. Så det är ju en del av Franks rädsla. Men det är ju också som du säger att hela Yrred, den här lilla stan eller byn, blir ju alldeles paralyserad av rädsla för det här monstret. Som vi med Frank vet bara är en lurvig hund som vill bli klappad. Och viftar på svansen och skrämmer livet ur alla. Den rädslan som det som är annorlunda väcker, att hade man mött honom så hade man ju märkt väldigt snabbt att han inte var så farlig. Precis. Men rädslan bara accelererar och accelererar. Precis, det är just den här ryktesspridningen som gör att, att paniken får tag i stan, helt enkelt. Och sen i del två så kommer det en ond clown till stan som är ganska inspirerad av Donald Trump. Det var min så här terapi mot dessa Donald Trump-tider, att skriva den här onda clownen som kommer och skrävlar och pratar om att jag ska lösa ert hemska monsterproblem. Vilken tur för er att jag finns. Liksom. Men det otäcka i det är ju att när denna monsterclown, vi kan ta den bilden, monstret på cirkusen som har kommit nu i här i september. Man kan ju tycka att han är lätt att genomskåda, men han blir ju, han förför ju hela byn. Precis. Och tänker, kom hit och rädda oss från allt vi är rädda för. Vi har sådana problem med monster. Om man då tar den egen koppling till Trump. Hur kommer det sig att det kan vara så många så att vi står på att det kommer att kunna bli en president av? Och hur kommer det sig att man vänder sig till clownen på cirkusen? Jag vet inte om jag kan säga något originellt om den saken, men det är väl klassiskt att folk som kommer med enkla lösningar eller något som låter som enkla lösningar är får ju sina följare, för det är väl lätt att förstå att folk skulle vilja ha enkla lösningar i den här väldigt komplicerade världen som vi lever i. Sen jag var ju i USA hela sommaren nu och bodde hos vänner och sådär, och då hörde man ju mycket på radio och sådär, när de intervjuar hans fans så är det ju mycket det här att han pratar så att folk förstår. Och då verkar det liksom trumfa
själva budskapet på något sätt. Det är lite grann som att säga, jag förstår alla ord i den här meningen, alltså måste det vara vettigt, jag vet inte. Jag läste de här två böckerna med två 10-åringar, mina gudbarn. Och då funderade de ihop med mig på det här med rädslan som bara växer. Och jag vet att du har en mening som är att rädslan är som en eld. Har den väl fått fäste så är den oerhört svårt att släcka. De reflekterade inte så mycket just över den meningen. Men jag kopplar den och så funderade vi på vad det är som gör. Och så svarade en av dem så här, ja, men de vill ju så gärna överdriva. Det var som att de fångade upp att det var som om de lite ville bli rädda. Så dels kan det ju vara de här enkla lösningarna. Men att det kom någonting inifrån. Som att vi människor, när det är något som är farligt, så är det något hos oss som gör att vi vill överdriva det. Jag tyckte hon hittade något där. Ja, men hälsa och tacka. Vad tänker du om det? Vad är det för krafter? Sen kan det vara det här yttre, det enkla lösningar när det är svåra tider. Men vad kan komma inifrån oss att vi vill att rädslan ska nästan tänder eldarna eller håller de liksom brinnande? Jag tror att vi har väl alltid haft ett behov av att bli rädda. Liksom. Jag föredrar ju att bli rädd av fiktionen. Liksom. Jag är ganska feg av mig till exempel. Men jag brukar tänka på just... jag brukar ju ofta få svara på frågan om varför man ska läsa skräck till exempel. Och för mig har ju fiktiv skräck alltid varit en väldigt bra kanal för att få liksom lite katarsis nästan. Att få kanalisera en massa allmän oro och ångest där på ett säkert sätt. Det blir nästan lite grann som att åka berg- och dalbana eller något. Och att man liksom får man kan få lite katarsis på något sätt. Men det är ju fiktion, så det är något helt annorlunda. Men det är ju som du säger, att för en, som en sån katarsis fungerar är ju att jag ändå får vidkännas att jag kittlas av det. Ja. Att skräcken föder något hos mig, men det blir ju ändå inom fiktionens... Precis, exakt. Och det blir någonting påtagligt och... just med fiktionsskräck så känner jag tycker också att det finns en, jag känner mig mindre ensam, för att det är ofta de här känslorna som vi inte riktigt vill prata om med vänner och andra liksom, så då kan man ändå, jag känner mig alltid lite mindre ensam när jag läser skräck helt enkelt, för jag känner att det finns andra som tänker på de här sakerna och sådär, och skräck är också ett väldigt bra forum för att väcka ganska stora frågor om ont och gott och etik och moral och moraliska dilemman framförallt. När det är bra gjort. Kanske inte så mycket en sån här Fredag den 13:e film, kanske man inte tar med sig så mycket större filosofiska tankar ifrån. Men jag gillar det också. Så det är ju det här att man ser hur skräcken, hur fiktionen kan göra. Ja. Och då blir det också mycket, den blir ju inte så mästrande boken i att säga att vi ska vara snälla mot varandra och vara snälla mot de som är annorlunda när det också får vara i fiktionen, tänker jag. Den kan hålla sig där. Men då där. Kan man ju visa det istället för att bara berätta det. Så kan man ju visa det. Men jag tänkte bara på det här med att det är kittlande med det otäcka. En grej som jag ofta har tänkt på är ju att om man tänker på alla skildringar det finns av helvetet i kristendomen så, och liksom kristen konst och liksom det förlorade paradiset och allt det här. Det finns ju otroligt många väldigt mardrömslika, nästan gottanden i hur allt hemskt som händer där nere. Men det finns ju väldigt få beskrivningar av himlen egentligen och vad som egentligen händer där. Så att det kanske också säger en del om att vi har ett behov av att gå in i den här skildringen och det vi är rädda för. Ja, jag tror att du är något på spåren i det. Och att ibland om man låter någonting som är en väldigt sann del av vad det är vad människa bli sant på det sättet att det ska bli en faktagrej, då förlorar det lite grann den här av att man har ett väldigt stort behov av att få möjlighet och möta både det som är ont utifrån men också inifrån mig själv då. Sen kan det ju bli, det vet vi ju alla, ytterligheter när man skrämmer med helvetet som om det blir den här
fakta på det sättet, medan det verkligen säger något sant om oss. Men i de bildspråken så. Exakt. Jag har ett annat spår. Skräcken och vad den gör och räddar oss ifrån, höll jag på att säga. Räddar oss att kunna möta vår rädsla. Ett annat tema i boken är sorg, som är ganska stort. Absolut. Jag tänkte faktiskt väldigt mycket på Astrid Lindgren när jag skrev böckerna. Inte för att jag försökte vara Astrid, för det går ju inte. Men jag tänkte väldigt mycket på vad som egentligen tilltalade mig väldigt mycket med hennes böcker. Och det var inte bara att det var spännande och roligt. Hon är ju väldigt rolig också. Men det fanns väldigt mycket plats för vemodet i de av Astrids berättelser som jag tyckte bäst om. Till exempel Bröna Lejonhjärta och Mio min Mio och Allra käraste syster. Och, så det var någonting som jag verkligen ville våga ha med, helt enkelt. Ja, och jag tänker när du nu lyfter fram Astrid Lindgren att precis vad hon gör och som jag tycker du gör, det är att du tar barn på stort allvar. Absolut. Och där tänker jag att ibland kan vi bli så mycket att vi månar om barnen, så att vi vill skydda dem från allt som är ont. Sen vet vi att de också möter sorg. Men så, hur så ska vi linda in det? Men du lindar inte in så mycket. Jag kan ta ett exempel. Att Frank, när han är monstret, möter två barn som är spöken. Och de har båda dött. Väldigt, väldigt sorgligt. De har drunknat. En i en brunn. En när han spelar hockey på sjön. Och Jasse som drunknade som barn då när han spelade bandy eller hockey. Han kan inte tala nu när han är spöke. Det kan Magnolia däremot. Men han kan inte tala. Och så skriver de om, för när han dog så skrek han så mycket så att han tappade sin röst. Så konsekvensen av det fruktansvärda att han drunknade finns kvar av att han är stum som spöke. Men han har Magnolia, han har de andra i monstervärlden. Men det här att du väjer ju inte alls. Nej. Du talar ju om en väldigt, väldigt svår situation. Och även svår för han som dör. Hur kom det sig att du liksom vågar att inte värja dig? Alltså, jag får väl egentligen säga att jag vågade tack vare att jag litar på min förläggare Ylva så väldigt mycket och att hon har koll på vad barn tål. Alltså, jag litar på att hon skulle säga stopp, eller det gjorde hon ju också några gånger. Men det är roligt också för att barn, det är många som har reagerat just på det där, men det som flest barn har reagerat på är faktiskt det faktum att ingen kommer på Franks kalas i första kapitlet. Det blir väldigt, väldigt starkt för barn. Och för vissa barn är det liksom en chock att ens så här, det skulle kunna hända. Det finns barn som ingen vill gå på kalas hos. Liksom. Och det kan ju väcka väldigt fina diskussioner, tänker jag. Jag tänker att det här kanske är vår vuxenskräck. Hur vi ska berätta för barn det här jobbar jag. Medan för dem är det i att vara barnskräcken att ingen kommer mitt på kalas. Och då har han lite jobbigt med sina föräldrar också. Av att de vill att han ska vara lyckad och spela bandy han också. Och allt han, det här. Hans föräldrar är väldigt, väldigt snälla och vill ju honom allt gott i världen. Men de är inte liksom 100% perfekta. Och det är också något som jag är väldigt glad över, att jag har fått väldigt roliga mejl från just föräldrar som är så tacksamma för att föräldrarna här inte är perfekta. För i många barnböcker så är det ju föräldrar som liksom alltid är beredda att släppa allt de har för händer och sätta sig på huk bredvid barnet och liksom ha de här långa filosofiska praten. Att man lär sig, att det är så man lär sig en läxa. Och jag tror att det är lite prestationsångest för vissa. Man har ju en fin vänskap med en äldre tant eller dam. Så där finns det ju de generationsgränserna. Precis. Ett litet spår, det sista vi hinner, det är ju i, clownen finns med den här. I Engelsfors-trilogin så finns det en präst
som inte är som Donald Trump riktigt. Nej. Men nästan på det här att man förför och att det onda nästlar sig in där man tänker sig att det goda ska finnas. Kan du kort bara nämna något om det så får jag med mig ett ord på vägen. Undvika. Nej, men som sagt så handlar ju Engelsforsböckerna väldigt tydligt om det här med samarbete och vikten av empati, och de som är onda inom citationstecken i vår värld, det är ju liksom magi är neutralt kan man säga i vår värld, så att det handlar om hur människor hanterar det, så att bristen på empati är ofta det som leder till att människor gör onda saker. Och i den här prästens fall så handlar det om att hon liksom börjar leda en slags sektliknande rörelse som går ut på positivt tänkande. För det har ju sina poänger absolut, men det kan ju också missbrukas. Att det handlar om att liksom inte alls, man får inte alls liksom tänka på det negativa, och man får skylla sig själv som framkallar saker för att man har fokuserat för mycket på det negativa. Man får inte alls se sig själv som ett offer, och det gör ju också att folk inte kan. Det blir väldigt spännande att utforska det tänket i en sekt situation. För att det som händer om alla tänker positivt är ju att alla blir väldigt inåtvända och liksom försöker ändra på sitt tänkande istället för att vända sig utåt och vara så där, känns inte det här lite fel? Borde vi inte göra någonting åt saken? En jätteviktig del du tar upp där tycker jag. Och sen ser man också det här att där man tänker sig att det goda ska finnas är det ibland tvärtom. Och där man tänker sig det onda ska finnas är precis tvärtom. Precis. Det tycker jag är något man också kan ta med sig. Ja. Allt är inte alltid som det ser ut. Precis. Tack så mycket Mats för den här böckerna. Tack så jättemycket för en jättetrevlig intervju. Tack.